action. Hej. Hej bloggen. Sitter och pisslar. Jag fyller i vart vi har åkt. Det är väl smart idé av oss. Mm. Nu är vi. I Makaruru. Idag har vi varit... Jag vet inte om jag är med. Men... skärpan. Idag har vi varit här. I Fox Glacier och Franz Josef Glacier. En glaciär, det betyder att den aldrig riktigt smälter. Den finns jämt. Den är jättegammal. Två glaciärer? Ja, just det. Ja, men... Vi var ju Franz Josef först. Och vi var så här nära på att få flyga helikopter över Franz Josef. Vi stannade igår kväll på en gratis camping eller på ett ställe. Och så frågade de, då var det helikopterflygning där. De bara, är det inte så att flyga helikopter och hänga med? Jag bara, nej, vi har inte råd, vi är fattiga. De bara, men om ni får den här turen för det här priset. Så, bara, och så försökte vi pruta lite. Men du var rätt bra på det där ändå. Sa det, $120 kunde vi få en tur för $275. Det är nästan halva priset. Nej, men förlåt mamma, jag kanske räknar fel. Jag vet inte riktigt hur mycket det är. I alla fall. Bättre priser i alla fall. Men grejen var att då skulle det ju komma två andra och betala fullpris för att vi två skulle kunna få röra med på halva priset. Mm, och det kom aldrig några. Och så sa han när han åkte på kvällen. Om ni är här imorgon bitti vid 9:30 och det kommer någon som ska åka, då kanske ni har tur att följa med då. Mm. Men vi stannar inte så. Vi stannar inte så länge. Det var... Vi får lägga till att först kollar vi på priset. Ja, men nej, vi vill nog inte åka. Det är inte riktigt värt det. Men kanske om vi får bättre pris. Och sen kom helikoptern in och vi såg den. Vi bara, den där skolådan åker vi aldrig! Ja, det var en väldigt liten var det. Den var typ lika lång, stor som en personbil. Och varför vi inte stannade kvar också längre än vad vi behövde på det där stället var att våra... Alltså, fy fan vad knott! Det var hela bilen var full. Mm. Utan... Överdrift faktiskt, för att ja, det var sjukt mycket klart. Så nu är vi lämnade knotten och glaciärerna idag. Nu är vi faktiskt ganska knottfria just nu. Nu just för tillfället. Vi har tagit in på en camping. Vi ska se, jag backar lite här så vi får se hur det ser ut. Kolla el på den! Kolla el på vi den! Har el. Och vatten. Rinnande vatten precis vid. Och vi har tagit en dusch och vi har precis haft diskussionen om hur länge det sen det var vi tog en dusch. Och vi kom fram till... Ja. Vad är för datum idag? 7. Vi kom fram till att vara den första. Ja, den 1 februari var det senast vi duschade. Och vi har bestigit glaciärer och nationalparker och fanas motstegnades. Det här är just nu... Nu är det ju solen i vägen. Ja. Vi har berg i alla fall. Och faktiskt där uppe är lite snö. Ja, det ligger snö där borta. Vart? Jag ser bättre där borta. Ja, där borta. Ja, det syns inte. Men vi såg ju snö här om dagen. Ja, det har vi faktiskt gjort. Du har tagit kort på snö. Ja. Imorgon åker vi till... Fakara eller något. Och vandra lite till när vi ändå är igång. Men ja, vi ska väl gå upp och kolla vår tvätt också nu. Mm. Men tills dess så ha det så bra. Vinka hejdå nu.